Där är vi. Så, klockan har slagit 17.00 och det är äntligen dags för ännu ett avsnitt av Osteostrong-podden. Jonas Forsberg heter jag, superstolt delägare och ansvarig för verksamheten som Osteostrong bedriver i Sverige idag. Vi har varit verksamma i snart 4 år här i Sverige. Vi har också varit med och startat upp samma typ av verksamhet i Köpenhamn, Oslo. Och även i Reykjavik är Osteostrong idag etablerat. Vi har drygt 700 aktiva medlemmar i Sverige som kommer in idag. Och ni är närmare 6000 som är inbjudna att titta på oss live idag. Så våra följare. Vi har ju alltid eminenta gäster med oss. Detta är vårt 14:e avsnitt. Och vi har behandlat alla vinklar och varianter av hälsa. Idag kommer vi tillbaka till ett kärnämne för oss, ett hjärtämne som verkligen ligger nära det vi jobbar med. Sättet att kunna diagnostisera och mäta kvaliteten på skelettet. Ska ni få hjälpa till att utbilda mig och våra följare med. Så vi hoppas att ni som följer oss den här närmsta timmen ska få ett värde av detta. Sven och Annette, jättevarmt välkomna. Tackar, tackar. Vi ska prata närmaste timmen om just mätmetoden som kallas DXA idag, eller heter DXA. En förkortning som ni ska få förtydliga för oss. Om vi börjar med dig, Sven. Om du vill säga någonting kort bara om din bakgrund på det här området. Vad jobbar du med idag? Jag är läkare då och har varit röntgenläkare i nästan 30 år. Eller mer än 30 år. Jag började min utbildning till röntgenläkare för mer än 30 år sedan. Och har varit på Karolinska sjukhuset i Solna. Ja. I princip hela tiden. Och jag sysslar mest med lungsjukdomar, alltså thoraxradiologi som man säger. Men det här uppdraget att titta på benskörhet, så att de här DXA-undersökningarna. Vi har så att det är en läkare alltid som tittar igenom undersökningarna och signerar svaret. Och det har jag hållit på med i minst 15 år. Därmed så har jag blivit rätt insatt i problemet så att säga. Ja, det måste du vara. Ja. Du ska få dela med dig av din erfarenhet på det området alldeles strax. Vi ska prata väldigt mycket med dig till en början. Annette, ja. Ansvarig för det dagliga driften hos BMC som har flyttat in i vår lokal här på Dalvägen 22 i Solna. Det är där vi sitter. Ja. För er som inte har varit här så är det en fantastisk lokal på Dalvägen 22 som sagt. Varit verksamma här i 2 års tid. Och nu har ni flyttat in med er verksamhet. Och väldigt snart kommer alla som vill ha möjlighet att i alla fall höra av sig och se om man är lämplig att göra en sån här mätning. Just det. För det är vissa saker att tänka på där har jag förstått. Mm. Och det ska du få utbilda oss på idag. Det finns en stor efterfrågan hos våra medlemmar att få tillgång till den här typen av mätning. Många som jag mäter kommer till oss i frustration att inte ha möjlighet att få tillgång till mätning eller bristfällig information efteråt och sådär. Så vi ska prata om det och vad som är viktigt kanske att ställa för frågor när man gör en sån här mätning och vad som är viktigt att tänka på. Mm. Hur känns det så här långt? Jättespännande. Ja. Ja. Vi ser fram emot det här. Ja. Det förstår jag. Du ska få dela med dig av hur våra följare har möjlighet att komma i kontakt med det här nu och boka in sig. Mm. Mm. Det finns ett erbjudande bland annat. Jajamensan. Mm. Kul. Ska vi ta det på en gång eller? Nej, vi Nej, håller lite vi på håller det. På en det. Liten cliffhanger. Ja. återigen, varmt välkommen. Till er som precis har kopplat på den här livesändningen så har vi en timme nu med avsnitt 14 som kommer specialisera sig inom DXA, den mätmetoden som man idag använder för att diagnostisera om vi är bensköra eller inte, eller någonstans mitt emellan. Jonas Forsberg heter jag och ska bara kort nu dela med mig av min erfarenhet av Osteostrong och den metoden som vi använder. Väldigt kort kan man säga då att vi är en icke-medicinsk metod för att stärka skelett, att förebygga frakturer. Men också för att förbättra balans, muskelstyrka och hållning. Allt det här som hänger ihop egentligen med att bli äldre och benskör. För det är skelettet som sätter begränsningarna för hur mycket muskulatur vi kan ha på kroppen och hur mycket kraft vi kan bibehålla när vi blir äldre.
Så det finns så många anledningar till att mäta och ta reda på hur skelettet mår och framförallt intressera sig för vad vi kan göra idag. Mediciner är ju en sån sak som vi idag inom sjukvård kan ta hjälp av för att förbättra de här mätvärdena. Men det är också väldigt kul att vara en icke-medicinsk metod som alla i stort sett kan ta del av. Och där biverkningarna som vi pratar om handlar om att bli muskulärt starkare och få bättre balans. Till oss kommer ni en gång i veckan och jobbar tillsammans med en utbildad instruktör i patenterade maskiner. Det är belastning, där får ni komma in sen och rätta mig om jag har fel eller komma med fler tips. Men det är just belastning som skelettet kräver och naturligt kan känna av för att stimulera de här benbyggande cellerna, de här osteoblasterna. Så med våran hjälp en gång i veckan så går du igenom 4 maskiner som stimulerar då överkropp, bröstkorg, ryggrad, höfter och underkropp. Så att hela kroppen och dess skelett får alltså ett stimuli, vilket kan vara en stor utmaning, särskilt om man redan är benskör. Behöver man vara extra noga med hur man lyfter och bär. Och tekniskt sett så är en enkel metod som nästan vem som helst kan göra. Vår äldsta medlem är över 100 år och vår yngsta är 14. Oj. Och alla däremellan som har en längd på någonstans 140 cm uppåt kan tillgodose sig den här teknologin. Det finns några få kontraindikationer som vi har då, som vi går igenom med er innan någon får ta del av den här teknologin. Är du intresserad av att komma i kontakt med oss och komma in och prova på den här metoden så är det just nu kostnadsfritt. Och det enklaste sättet att boka in sig hos ett Osteostrong Center är att gå in på osteostrong.se. Där kan ni boka in ett kostnadsfritt besök och då kommer ni också få fylla i den här hälsodeklarationen som vi kan läsa igenom innan och sen bemöta er och gå igenom den ordentligt för att vi på säkrast möjliga sätt ska kunna validera och guida er genom våra maskiner och möjligheten att ta till sig den metoden. Så en jättebra möjlighet att kostnadsfritt komma in. På vår hemsida så hittar ni också all annan information ni behöver för att förstå vad vi jobbar med och ni kan också läsa om de resultaten som vi har lyckats med de här 4 åren som vi är väldigt stolta över. Varje poddavsnitt innehåller lite senaste nytt. Vad har hänt kring Osteostrong och BMCs inflytt här på Solna är en av våra stora nyheter. Att vi äntligen kommer ha in-house en mätmetod som på riktigt kan ge en tydlig validering kring din frakturrisk. Det är vi jättestolta och glada över och ni är så välkomna. Tack. Och det ska vi prata resten om programmet så den kan vi lämna en liten stund. Vi har Samuel och Natalia, våra första franchisetagare i Sverige som nu jobbar aktivt för att öppna upp det tredje centret i Stockholm. Och de tittar väldigt aktivt runt Sickla. Sickla köpcenter. Så att alla som bor söder om stan, gör vågen nu och tycker att det ska bli underbart att komma lite närmare. Och det vet att det är många som har väntat också på att vi ska etablera oss på fler ställen i Stockholm. Så att med vaccination och ett samhälle som öppnar upp så ser vi nu också att vi kan börja växa. Vi har intressanta dialoger med ett jätteduktigt gäng i Göteborg. Så vi hoppas att under nästa år kunna presentera ett nytt center i Göteborg. Då finns vi i Stockholm, Malmö och Göteborg då. Umeå har visat intresse här också. Så att, vi hoppas kunna se en expansion här nu igen och hjälpa fler. Jag vet att flera av er som tittar på det här nu bor i andra städer än Malmö och Stockholm. Och till er kan jag bara säga håll ut och fortsätt följa oss. Och kom gärna in och besök oss när ni befinner er i Malmö eller Stockholm just nu. Malin Nilsson, våran medicinska ansvarig, kunde inte sitta här idag. Så är det ju när man sänder live. Då kan det bli förhinder. Det var familj själv, inget allvarligt, men hon var tvungen att stanna hemma. Så jag fick i uppdrag att bara kort ge en liten uppdatering på det senaste kring den studien som vi ska göra med Karolinska institutet bland annat. Det Karolinska gör en studie där vi är en av testgrupperna. Och jag vet inte om du Sven har någonting att delge där. Ja, alltså jag var ju inblandad i den studien redan innan det här dök upp. Ja. Och att vi är här överhuvudtaget har ju att göra med den här studien som planeras. Och jag kanske ska tala om först att vi är ett aktiebolag, BMC nu då,
som är självständiga från Osteostrong. Så vi är liksom olika organisationer. Även om vi nu av praktiska skäl bor hos oss, bor hos er nu. Och det är ju väldigt praktiskt för studien då, därför att såna här DXA-undersökningar ingår i studien. Och då ska man jämföra hos äldre kvinnor om Osteostrongs metod för att stärka benstommen är bättre än vanlig träning, så att säga, mera ja, typ friskisk och svettisk träning. Ja. Och jag måste säga att det är ju ärligt av Osteostrong att ni verkligen vill testa vetenskapligt då, hur att det stämmer vad ni gör. Ja. Det är ju en helt annan tyngd åt behandlingen då om ni... Tack. Ja, nej, men vi med Malin Nilsson i spetsen som är en av dem som jobbar med oss idag, så är forskning någonting vi vill jobba med. Mm. Vi vill jobba med tydlig vetenskaplig grund och på så vis också kunna etablera oss ordentligt i Sverige som en metod för att hjälpa till att minimera och minska den här benskörheten som vi ändå har. Det är en folksjukdom idag i Sverige. Mm. Det är ju egentligen märkligt att det är ju väldigt vanligt i Skandinavien. Vi är ju världsmästare på benskörhet här i och man säger ju att varannan svensk kvinna kommer någon gång i livet att få en benskörhetsfraktur. Och trots det så är ju liksom vården inte så kring det här inte så utbyggd i Sverige. Den är mer utvecklad i många andra länder, vilket är, tycker jag, är absurt. Det är lite det som har retat mig. Och det är därför vi är här delvis. Ja. Jag har senast idag jobbat och mött de som kommer in till oss och provar på. Och då är det många som kommer väldigt, vissa är förbannade på bristen på information, bristen på behandling. Och uppföljning. Så vi är världsmästare på att utveckla benskörhet i våra kroppar, men vi är inte världsmästare på att ta hand om det. Nej. Så kan man väl säga. Tvärtom tyvärr. Tvärtom, ja. Och anledningen till varför det är så vet man ju inte riktigt. Det är ju i och för sig intressant, men det kan ha med sol. Att den är lägre än de andra. D-vitaminbrist? Ja, D-vitamin, någon slags lägre D-vitamin. Men det är inte klargjort. Nej. Det är väl en trolig anledning bland annat. Sen är vi väl ett av världens mest stillasittande folk här uppe i Norden. Det finns det forskning på också. Kanske inte gäller oss det, men i vårt avlånga land så är vi väldigt inaktiva. Sitter still mycket. Och det är ju fysisk belastning som krävs, särskilt när vi växer upp då. Som du säger, BMC och Osteostrong är två olika aktiebolag, så vi är inte samma på något vis, men vi jobbar lite för samma sak. Vi jobbar för folkhälsa och att på något vis hjälpa till på det här området som då kallas för benskörhet. Mm. Om vi börjar med dig, Sven, då. Du nämner att du idag sitter på en ansvarig roll för mätmetoden som då diagnostiserar benskörhet på Karolinska. Och det har du gjort de senaste 15 åren. Ja, något sånt. Jag tror det är ungefär 15 år, jag har inte riktigt... Så länge jag vet i alla fall. Ja, för länge jag vet. Ja. Min första fråga blir då, vad är det för typ av mätmetod? Är det i Sverige som vi mäter på det här viset? Eller är det internationellt, ett standardiserat sätt? Och hur ser det ut? Hur säker kan man vara på att den här metoden ger oss ett rätt svar? Det är ju den enda metod som är riktigt vetenskapligt ut Förlåt, jag måste bara stänga av. Så, som är ordentligt liksom, vetenskapligt utprövad och man har också liksom, data på hur om ett visst värde, om ett värde är så lågt, hur mycket ökar risken procentuellt då för en benskörhetsfraktur. Ja. Det finns ju en del andra impedansmätningar och sånt där och de har visar väl en viss koppling till, men de är inte alls lika bra på att förutsäga risken som DXA. Det är liksom, det är det som är standard och har funnits sedan 90-talet åtminstone. Slutet av 80, början av 90. Ja. Och är liksom den gyllene standarden som man säger för benkvalitet. Hur många sådana här mätningar görs på Karolinska varje år, vet du? Det är väl runt 4 000. Ja. Mm.
Du måste säga också att Karolinska har lite speciellt patientunderlag, för där är det väldigt många sådana som har alltså, omsättningssjukdomar som ger det är inte så många med ren sån här ålders benskörhet som man säger som utan det är ofta någon annan orsak därför att de går då på endokrinkliniken på Karolinska. Sen är det en del som går som kommer till Karolinska på grund av att de står på något läkemedel som påverkar bentätheten. Bland annat behandlingar mot bröstcancer kan ge påverkan på bentätheten. Då mäter man. Vi har många tidigare cancerpatienter som kommer till oss och har fått konstaterat benskörhet av sin behandling. Kortison. Ja, kortison är ju också en... Har jag fått lära mig. Och för den som undrar då, gäller det tablettform, sprutform, inhalator, vad vet vi om det? Alltså det är generellt så att inhalator, då är det väldigt låga doser som kommer ut i blodet. Så att det är med mycket mer en lokal behandling. Så det har nog knappast någon större betydelse. Sen är det ju liksom hur stora doser och hur länge. Mm. Alltså enstaka kortisonkurer har säkert har sannolikt ingen betydelse. Däremot om man står våra tal på det, va? Det är då man har risk. Okay. Nu hoppar jag lite grann, men just det här med balansen är ju lite bortglömt också. Det är en ganska viktig faktor för risken att få frakturer. Det är väl tre saker egentligen som håller oss skyddade mot frakturer. Den uppenbara är ju kvaliteten på skelettet. Mm. Som vi vet i Sverige, särskilt hos en kvinna, börjar svikta efter 50, tydligt. Sen har vi balansen, att hålla oss på benen. Och sen har vi muskelstyrka. Mm. Det är väl de tre delarna. Och alla de tre delarna jobbar vi med här inne. Och mätbart förbättra då. Det ska ju mätas i studien också, hur effektivt det är. 4000 om året, räcker det? Nej, onö. Hur många mätningar bedömer du skulle behöva göras årligen för att vi ska kunna... Alltså det har jag inte räknat med, men det finns ju ett stort antal 100 000 kvinnor som är i ålder så att de skulle kunna vara en risk. Och ganska många av dem har nog någon riskfaktor och då borde de göra. Till exempel så borde alla som har haft en fraktur som skulle kunna vara en benskörhetsfraktur, till exempel handledsfrakturer, där det inte är del av en stor trafikolycka utan de ramlar och bara ramlar på gatan och får en handledsfraktur, de borde mätas till exempel. Ja, så det är nog ganska många tusen fler som skulle göras. Ja, det lät som närmare 100 000 kanske. Kanske. Annette, du har ju jobbat med det här Ja, heltid 7 år. Okej. Och hur många av de här 4000 mätningarna gör du på det år? Ungefär hälften har jag gjort. Hälften? Mm. 2000 mätningar per år? Ja, utom de åren när jag jobbade helt ensam. Då gjorde jag ju alla då. Okej. Mm. Så då kan man säga att du börjar lära dig hur man gör det här? Mm. Ja, jag känner mig ganska trygg med det. Kanske till och med att det är få i Sverige som har gjort fler? Inte så många tror jag, nej. Okej. Så med din erfarenhet då, om vi ska gå in lite på själva utförandet och sådär, eller vi börjar högst upp, vad är din bild och vad möter du till de som kommer? Får du förklara mycket? Är det ett känt om, och varför är de där hos dig? Hur hamnade de hos dig? Jag är ju precis som Sven, jobbar på Karolinska och då kommer de flesta internt. Då har de ju sin diagnos oftast redan i och med att de går på endokrin där eller någon annan avdelning. Likaså de som kommer med bröstcancer, de har ju också sin diagnos. De kanske inte lika ofta har fått information om varför de ska göra det och så vidare, utan de tror att det kan ha med strålningen att göra som man får i samband med det. Ja. Att det inte har med de här antihormonerna att göra. Okay. Så att det är väldigt olika, och sen också hur mycket man tar reda på själv. Många googlar nu och kan mycket om det medan andra inte kan någonting. Så det är väldigt olika. Jag tänkte bara lägga till en sak. Annette är ju röntgensjuksköterska, vilket gör att du kan anatomi väldigt bra. Och jag anser att det ska vara sjuksköterskor som gör mätningarna.
och helst en röntgensjuksköterska. Just därför att det är liksom hur man, man måste lägga benet på rätt sätt för att det ska bli en riktigt bra mätning. Är det svårt? Nej, det lär man sig ju. Mm. Och som röntgensköterska så har du ju vana att titta på bilder, och framförallt vid uppföljningen så är det ju väldigt viktigt att man gör precis likadant som föregående. Det räcker med att du vrider benet lite annorlunda så får du ett helt annat resultat. Mm. Och då kanske inte man märker att det egentligen har varit en försämring som förra gången, därför att man vrider det på ett sånt sätt att... Ja, det kan ju slå åt båda håll då. Ja, det kan slå åt båda håll. Mm. Okej. Okay. Mm. Så vikten av att mäta är nummer ett, men också hur man mäter spelar roll. Jag mäter som sagt frustration hos många för att de inte alltid får mäta, även om man vill. Mm. Känner ni igen det? Ja. Du gör det? Det är jättemånga som har fått tjata sig till remiss. Okay. Mm. Vad är din bild där, Sven? Alltså jag träffar ju inte patienterna faktiskt. Nej. Så jag har ju hört indirekt då. Mm. Från dig och från andra också att det är så. Och jag har en känsla av att tyvärr så är det finns lite dåliga kunskaper faktiskt bland remittenter. Många att de vet inte riktigt hur mätningen ska tolka när de får svaret, och de vet inte liksom hur man behandlar sen. Och man borde öka kunskaperna kring benskörhet generellt bland distriktsläkare till exempel. Vet ni, distriktsläkare, hur mycket utbildning får man i liksom den generella utbildningen där i Sverige? Jag vet inte, men jag har fått det intrycket också. Ibland ringer ju läkare upp och frågar saker, och då får jag intryck av att de inte riktigt förstår. Ja. Och naturligtvis är det de som inte förstår som ringer, så det är inte de andra. Ja, det är ju inte bra. För först, nu låter... Om du beskriver det som att det är kanske ett hundratusentals kvinnor där ute som inte har mätt idag, som borde göra det utifrån ålder och risk, så låter det som att det finns många mätningar att göra. Mm. Och sen om det också är svårt att få göra det, så känns det som att det blir väldigt många som blir icke-diagnostiserade och som bryter sig i onödan. Absolut. Så är det. Det är helt klart att det finns en hel del som bryter sig i onödan. Ja. Om vi går in på BMC då, och initiativet nu, det här är ju privat. Ja. Så att, och vad är liksom målet med verksamheten, vad är kärnan och vilken problematik vill ni lösa så att säga som bolag? Alltså det började ju med att den här studien inte höll på att få göra sina DXA-undersökningar. Så att studien höll på att inte bli av på grund av att det inte fanns möjlighet att göra DXA. Och då insåg ju vi att det fanns ju, de här undersökningarna betalades ju, så att om vi gjorde det själva så skulle vi ha en viss inkomst som var en viss trygghet i alla fall att starta upp. Mm. Så då tänkte vi att vi tar risken här då. Och sen så ser ju vi att det finns ett behov som inte är täckt. Ja. Och där känner man ju också att om man nu inte lyckas få en mätning av olika anledningar så kan man också få göra det privat. Mm, just det. Mm. Och hur går det till då, om vi ska gå in lite på det? För det tror jag många är nyfikna på här som tittar. Att hur går man tillväga då om man vill gå den privata vägen så att säga? Vad finns det för ingångar till att till exempel få komma till er då? Ja, man ska ju om man nu inte kommer på remiss, då bör man fylla i en sån här frax, heter det, FRAX, och det finns på nätet så man kan gå in och kolla om man har en riskfaktor. Mm. Och ser man att man har det, då kan man ringa oss eller mejla oss, så ordnar vi det med en tid. Mm. Och frax, vad är det för typ av frågor bara i det stora hela? Det är ålder och kön, om man har haft frakturer tidigare, ärftlighet, lite livsstil, alkohol, träning och så. Okay. Som man svarar räkning, på. Längd och vikt. Mm. Ja. Och den här frax är också, det är den undersökning så att säga, som har ett vetenskapligt stöd. Den har man ju liksom gjort på ganska många individer och sen sett hur utfallet blir. Mm. Jag skulle ju lägga till flera frågor, men för att lägga till fler frågor då måste man göra en ny studie och liksom visa att de
vad de ger, så att säga. Va? Så det är den vi har att stå på. Just nu. Och då har vi också sagt så här att vi följer Socialstyrelsens rekommendationer. Så vi undersöker bara patienter som har en riskfaktor. Just det. Jag måste bara vara kvar lite där vi har varit innan. Om det nu är ett så stort behov av mätningar, vad ligger tröskeln i då? Varför blir det inte fler gjorda? Är det att vi inte har tillräckligt med maskiner i Sverige? Eller vart skulle ni säga att flaskhalsen sitter idag? Det är olika på olika ställen, tror jag. Här i Stockholm så finns det faktiskt maskiner, men det skrivs inte remisser. De står tomma helt enkelt? Mm. Ja, eller underutnyttjas. Okej, det låter ju synd. Mm. Ja. Vad får er att tro att fler skulle liksom hitta till er, så att säga, till BMC? Kontra, hur tror vi att vi ska få upp intresset för mätningar, och vad kan vi göra här? Har ni någon tanke där? Mm, ja, vi ligger ju lite i framkanten sådär, va? Så man kan tänka sig att folk tycker det kan vara en fördel att komma till oss. Sen så är det ju också, jag kan tänka mig, om man har haft bröstcancer och sånt där, det är skönt att det inte är sjukhusmiljö också. Ja. Det är ju en sak. Men vi hoppas ju på att det blir en allmänt ökad mängd undersökningar, så att vi tar en del. Alltså vi kan ju ta emot remisser om någon distriktsläkare skriver remiss, så kan vi ta emot den. Men om man inte har en remiss så går det också på privat väg. Och vi vill också gå ut, kanske informera ute på vårdcentral eller så. Just det. När vi har tid. Och kanske få en viss förståelse därifrån. Och kanske utbilda personalen och informera om det här. Mm. Det låter ju fantastiskt. Mm. Sen kan det bli så att några av de remisser som skickas till vissa privata aktörer kommer att så småningom hamna hos oss. Men det är en senare fråga. Då. Just det. Så då går vi tillbaka till dig igen, Annette. Du pratade om FRAX. Och om man då kvalificerar in via den, då är man berättigad att göra en mätning hos er. Ja. Och bokar man in sig då, eller kommer man in fysiskt, eller hur kommer det gå till? Både och. Man kan komma hit och boka, vi kommer överens om en tid. Mm. Och man kan ringa eller mejla, så ringer jag tillbaka om jag inte kan svara. Just det. Mm. Vi kommer att gå ut med alla kontaktuppgifter i en utsändning efter den här inspelningen. Och vi kan väl nämna någonting kort i slutet om det också. Mm. Men all information kommer komma till er om hur ni kontaktar BMC och hur man bokar in sig och kring FRAX och allt det. Just det. Vad som gäller. Okej. Hur många kan ni ta emot på en dag? Det beror på hur lång min dag blir. Ja, okej. Okay. Ungefär en halvtimme per person. Okej, okay, så en undersökning tar en halvtimme. Ja, vi räknar med det. Mm. Det kan ju vara så att det finns vissa som ska ha... man kan bygga på med ytterligare undersökningar så det kan ta lite längre. Så att det beror lite grann. Men snittet ligger på en halvtimme. Snittet på en halvtimme, så kan det bli kanske 18 eller 17 eller något sånt där. Något sånt. Mm. Det beror på lite efterfrågan. Mm. Kan du beskriva lite kort då... Hur ser den här halvtimmen ut? Mm. Från att de kommer in till dig, vilket är i den dörren. Ja. Där inne kommer den att sitta. Maskinen är uppställd. Den är godkänd och klar. Wow. Mm. Mm. Då kanske jag får lägga mig i den snart. Det kanske du får göra. Jag vill väldigt gärna göra en mätning. Vi har ju mätt med ultraljud i våra center för att kunna göra en screening. Det är ju ingen diagnostisering på något sätt, men i alla fall fått ett mätvärde att jämföra med framåt. Så att jag är väldigt nyfiken att se vad min höft och ländrygg står på för världen idag. I min häl har det blivit bättre i alla fall. Så får se. Mm. Kul. Okej, så där inne en halvtimme. Vad händer då? Ja. Först får man ju fylla i det här fraxet om man inte har gjort det hemma. Ja. Och sen så tar vi längd och vikt, aktuell för dagen. Okej. Spelar det roll? Eller är det bara ja, det har med beräkningarna att göra också. Okej. Mm. Sen är det ett kilo hit eller dit spelar ingen större roll, men så att man har en bra indikation. Mm. Och sen också att man mäter inte hur lång man är så ofta. Har man krympt är det en indikation på att man kan ha en liten kotkompression eller något. Ja, som kan vara en indikation på... Jajamensan, en stor indikation för att göra en DEXA. Ja,
som alla mätningar så, här, så gäller det att göra det så exakt som möjligt, va? Ja. Om, inom rimliga gränser. Absolut. Men, mm. Ja, sen så får man ta av om man har kläder med metall. Ja, jeans med dragkedja, bygel-BH. Mm. För man ska inte ha metall i mätområdet. Ja. För apparaten tror att det är skelett när man gör beräkningar, så man får jättebra värden. Okay. Mm. Men det går bra att ha en t-shirt på sig? Ja, liksom tunna sådär, kläder utan metall går jättebra att behålla. Och skulle man inte ha något, ja, då har jag en handduk man kan lägga över i så fall, så man slipper ligga helt bar. Ja. Och sen får man ligga på rygg på en liten brits och så är det en mätarm som rör sig fram och tillbaka. Den går över kroppen såg jag. Ja, precis. Det är en mätarm som går. Om man ligger på britsen så, så rör den sig över så här. Mm. Ja. Så det är ingen sån där klaustrofobisk rör? Nej, och kan, inga stick och nålar. Det kan vara skönt att veta. Mm. och när jag har sett att jag är nöjd med mätningarna så ja, är undersökningen klar så tillvida. Hur länge behöver jag ligga på britsen? Behöver jag ligga still? Eller funkar det? Ja, under själva mätningen måste man ligga still och det mm. rör sig om ett par minuter bara åt gången. Man okay. mäter oftast ländrygg och höfter. Det är sån här golden standard i hela världen. Då är min fråga, varför? Varför i höften och ländrygg? Man har bra referensmaterial där mm. så att man kan jämföra. Okej. Okay. Det är också där man får frakturer. Mm. Och då är det ju så att en mätning på rygg förutsäger risken för att få frakturer risken mm. bättre än en mätning i höften naturligtvis. För det är delvis lite olika sjukdomar på något sätt att ha benskörhet i ryggen och i höften. Ja. De följer sig ofta åt men inte exakt. Alltså. En del har väldigt låga värden till exempel i ryggen men normala höften. Mm. Det har jag ju sett. Många kommer till oss mm. med sina DEXA-mätningar mm. och visar upp dem att hej, jag har konstaterat benskörhet och då är det inte sällan som det är i ryggen till exempel. Mm. Mm. Tydlig osteoporos, minus 3,7 i T-score mm. och liknande. Mm. Och sen är höfterna på minus 1,7 mm. på osteopeninivå. Mm. Mm. Kan ni säga någonting? Hur kan det komma sig att skelettet som sitter så nära varann kan få så olika uppbyggnad och struktur? Alltså det har, ben är ju en vävnad så att säga. Det är en dynamisk som om... Man byter ju ut, hur långt är det? 7 år tar det att byta ut hela skelettet någonting. 57 år, ja. Alltså, så det är ju ständigt en, och till exempel en, omsättningen är lite snabbare i ryggen. Så att om man då är på väg ner så kanske det ses snabbare i ryggen. Och sen är det väl, vi vet ju inte mekanismerna riktigt i benskörhet. Det har ju också att göra med vad man belastar till exempel. Va? Yes. Ja. Ja. Belastningen bör ju ha något med saken att göra, att kanske sättet att gå och springa och hoppa stimulerar höften i det fallet mer än vad det har gjort i ryggraden. Mm. Det är ju det vi vill vara med och påverka och som studien ska få visa, att vi kan belasta ryggraden med en specifik maskin och vi kan ju också gå på höfterna med en annan för att hamna i de vinklarna som skelettet då är mest mottaglig för belastningen, tålig i belastningen och att vi ska kunna komma tillräckligt högt för att det här ska vara effektivt. Så det vi har sett som har mätt mycket i hälarna, vi har gjort väldigt många hälmätningar tillsammans med tidigare mätning på höft och ländrygg, det är ju att hälen i många fall är fastare och hårdare än vad höften och ländryggen är. Och det har ju, tror jag då, att göra med att belastningen är så mycket högre i hälbenet än här uppe och mycket mer tydlig. Mm. Vi har ju en medlem hos oss som heter Aron som sitter i rullstol och han har inte gått på sina ben sedan han var 11 fullt ut. Han fick cancer och blev förlamad. Mm. Och han har ju idag en bentäthet som en 130-åring. Han är inte ens 40 för att belastningen har uteblivit. Mm. Så precis som du säger Sven, den här levande vävnaden har inte fått något stimuli. Och det är ju lite förkortat det vi jobbar med, att skapa den här belastningen. Alltså, det där är ju ett jätteproblem, till exempel de som ligger på intensivvården i flera månader, de går ner jättemycket i bentäthet. Och astronauter också. Astronauter och IVA-patienter. Vi kommer se nog en hel del som kommer till oss här som har legat. Vi har redan några som har legat till länge och behöver, och de har blivit rejält försvagade. Mm. Det är intressant att du säger astronauter, för John som har byggt vår apparatur, hans far jobbade inom NASA. Mm. Och byggde första månlandaren och John har hjälpt dem att titta lite grann på träningsapparatur som de kan ha med sig upp i rymden. Mm. Där de då spänner fast sig på vibrationsplattor och liknande för att få stötar och så i kroppen. Mm. Så att våran teknologi bygger mycket från de rymdprogrammen och NASAs träningsprogram.
av just den anledningen. Så jag brukar skoja ibland och säga att vi har människor i Sverige som leker astronauter och ligger i soffan hela veckan och får någon form av noll, ja, ingen belastning alls. Så det ska ni passa er för, det är viktigt att röra på sig. Mm. Okej, okay. Så man tar av sig kläderna men inte alltihopa, om det är saker i vägen. Man ligger där ett par minuter, sen går den där över mig. Vad händer sen? När jag är nöjd med mätningarna så får man klä på sig och gå hem, höll jag på att säga, eller gå ut och träna, vad man nu ska göra. Just det. Och det, man får inte svaret direkt. Nej. Och det är för att jag vill analysera i lugn och ro så att det blir korrekt. Sen ska Sven titta att jag har gjort det. Det är speciella mätområden då som man lägger in, det är standardiserat. Och de där, jag är maskinen själv, men det blir inte alltid rätt, så man måste kolla igenom där så att liksom mätningarna blir på rätt ställe. Och sen också titta på om det finns gamla undersökningar, att det görs på lika. Ja, att man jämför med tidigare om det finns. Just det. Mm. Och det har jag också varit med om, många som kommer till mig. Och då har de två mätningar, men de är gjorda på olika sjukhus. Mm. Vad säger ni om det? Man ska allra helst ska man göra på samma maskin. Samma maskin. Mm. Och om man inte kan det så ska det vara på samma märke helst. Mm. Just det. Varje maskin är ju kalibrerad på ett speciellt sätt. Och det går aldrig att få varje maskin likadan. Om du gör en mätning på en maskin och sen en uppföljning på en annan och de inte är exakt kalibrerade och det är bara en liten skillnad, då kan du inte säga om det är ett mätfel eller om du har fått bättre eller sämre resultat. Alltså man kan säga så här, att om man mäter en person och sen så får de gå upp och så mäter man en gång till, då är variationen kanske 1% eller något sånt där. Va? Det finns en viss slump i det där, så det blir inte exakt samma värde. Just det. Men det är väldigt, väldigt nära. Mm. Om man går mellan två maskiner, då kan det bli liksom, går till en annan maskin och gör samma mätning, kanske kan det vara 10% skillnad. Ja, det är så pass mycket. Ja. Det är ju ändå anmärkningsvärt, för det kan väl ändå avgöra vad man får för diagnos? Ja, exakt. Så att man ska helst hålla sig för. Den här apparaten som har installerats här nu då, har ni köpt någon gammal begagnad sak på Blocket, eller vad är det som står här inne? Det är sprillans nytt. Ja. Första av det här märket i Norden. Okej. Okay. Finns i Europa och England och USA, men har inte funnits i Skandinavien tidigare. Så det är den första. Den är helt ny. Den verkar ganska stora i Europa. Så att säga. Ja, de är jättestora. Okay. Kan man hoppas på att den ska vara ännu mer precis och lättanvändlig då? Eller vad den har vissa funktioner som vi faktiskt är rent intresserade av. Ja. För man kan titta på andra saker förutom det. Bland annat kan man se hur höfternas geometri ser ut. Va? För har man en lång hals till exempel, så är risken att man får en fraktur lite högre och så. Okay. Vi måste gå och titta igenom vad som är skrivet. Ja, ni kan få ett bilder lite mer på. Vi får bilder. Det får man alltid, bilder. Och formen på skelettet är också formen avgörande. På skelettet har en viss betydelse. Okay. Så det kan göra att det, förutom tätheten, ökar risken ytterligare lite mer, till exempel om den har en mindre stark form, så att säga. Mm. Intressant. Sen nämnde du, Annette, att vi kommer kunna mäta någon form av sammansättning av muskler och fett på kroppen också. Helkroppsmätning, sån här kroppssammansättning. Okay. Då mäter man hela kroppen och så har man ett program där man delar upp. Den känner av vad som är muskler, vad som är fett och övrigt då. Okay. Varför är det viktigt att mäta? När man blir äldre så kan man få sarkopeni, man får nedsatt muskelmassa. Ja. Det kan man ha koll, men då ska man ha lite tillägg på det. Mm. Med handstyrka och lite sådana saker. Men okay. Det här är en del i det också. Så. Muskler är ju också en vävnad och det påverkar ju väldigt mycket. Det har ju precis kommit fram nu att liksom muskelmängden har betydelse för metabolismen och så. Ja, typ och det 2 diabetes. Ja, till exempel diabetes. Och det är ju säkert så att folk kan ju vara rätt tjocka liksom, men ändå ha väldigt låg muskelmassa. Och det är det som är det viktiga. Det är inte vikten egentligen. Va? Utan, och till exempel bland cancerpatienter och sådär, så tror jag att nedsatt muskelmassa är ett väldigt stort problem faktiskt. Ja. Kommer man kunna få något värde på hur min sammansättning, kroppssammansättning då, mellan muskler och fett står sig liksom i
utifrån min ålder då? Finns ja, det finns, det finns lite medelvärden. Ja, det finns referensvärden. Så att man ja. Kanske får reda på man har, det behöver lite mer fett på kroppen eller lite mindre. Eller? Jo, för det är ju så, man ska ju ha fett också. Ja. Ja, det behöver man. Precis, runt du, våra organ och sånt, det är ju jätteviktigt. Sen något att ta av. Det blir en kall vinter. Då delar den upp kroppen i mängd muskler och andra mjukdelar kan man säga. Mm. Och, i fett och i ben. Så då får man liksom, det är de tre komponenter man består av. Mm. Så får du värden på det. Ja. Och som sagt, vi har alltid referensvärden och då har man undersökt friska frivilliga, alltså i din ålder. Ja. Som är inte sjuka på något sätt utan normal befolkning så att säga. Mm. Det kan spännande. Vara intressant också det, om man till exempel göra. Går jag på någon diet eller om man går på något träningsprogram på något sätt. Då vill man ha kvitto på att det fungerar. Jag vet många av er som kommer vilja göra den här mätningen med Anette. Man investerar mycket tid och pengar och intresse och vill optimera sin hälsa och vad är viktigare då än att kunna mäta saker och ting? Allt är kul att mäta. Allt är kul att mäta, tycker de flesta. Viktigt annars kanske att förekomma sjukdomsbilder och så då, om det då finns vissa normaler. Ja, vad roligt, vad spännande. Och jag kan ju förstå att era medlemmar kan vara väldigt intresserade av att se en förbättring också. Det får man kvitto på. Jag vet att det kommer ha många som kommer ringa till dig, Anette. Inom kort. Så välkomna. De sitter och väntar nu med papper och penna på att få ditt telefonnummer. Och vi vill ju också att så många som möjligt av våra medlemmar ska mäta. Lite på det Sven gav oss beröm för. Vi är inte rädda för att bli mätta och synade, tvärtom. Vi välkomnar fakta, vi välkomnar statistik, data, forskning. Så att vi hoppas ju att så många som möjligt av våra medlemmar kommer välja att mäta hos er. Det kommer ju vara valfritt såklart. Men jag tror att de flesta som ändå investerar i det här och jobbar med sin kropp såklart vill se tydligt vad som har hänt. Så att, och då är ju hos oss, ja, vill du säga något? Jag tänkte, och vi är ju en extern part så att vi är ju helt objektiva va? Vi är en klinik, vi är en sjukvårdsinrättning, vi står under IVO, patientförsäkring, och vi har patientförsäkring och sådär va. Så att de värden ni får av oss, de är riktiga. Ja, precis. Nej, men jag tycker det är liksom bra att det är någon som är utanför, att inte inom organisationen. Ja, och, precis. Och med era positioner som ni jobbar på idag så känns det väldigt tryggt. Och den kompetensen som ni petar in och kan hjälpa våra medlemmar med att få den bästa, mest erfarna instruktören att kunna göra mätningen på och också någon som kan analysera det här med stor erfarenhet. Mm. Känns ju jättetryggt och bra. Kul. Ja. Anette, du har ju provat på våra maskiner. Ja. Du kör ju här nu en gång i veckan. Ska köra igång. Hur kändes det första? Man har svårt att förstå att den ska ha sån effekt. Mm. Det känns för enkelt. Utveckla det lite grann. Vad var din bild av vad som krävs för att skelettet ska stärkas? Jo, men då ska man ska gå raska promenader. Just man ska liksom vara fysisk och man ska vara det ofta och kanske hyfsat under tiden då. Men här går det är gjort på någon minut bara. Så är det ju. Och det är ju intressant. Vi kommer ju kunna utbilda varandra här. Vi kan väldigt mycket om skelettets utveckling och den forskningen på det området som inte ni specifikt jobbar med. För ni är bra på att mäta. Och det är ju så att ny forskning visar att vi måste upp över en viss belastningsnivå innan de här osteocyterna, de här cellerna som känner av belastningen, inte reagerar. Så att en promenad vet vi med ganska stor säkerhet inte stimulerar till mer osteoblastaktivitet om du redan är en person som är uppe och går och står. Då spelar det ingen roll att du går lite längre, för det blir inget nytt för benet. Det spelar ingen roll om den tar 10 steg eller 100 om belastningen är mjuk. Däremot om du springer 100 meter med full kraft, så att du springer väldigt fort, då blir det stötar som börjar ge effekt. Och lite på den kunskapen och NASAs expertis så har ju de här maskinerna då gett de här resultaten på våra medlemmar som krävs och att kunna då belasta på ett säkert sätt. Det ska bli jättekul att följa din utveckling här inne och få jobba med dig. När drar det igång? Vet du det? På tisdag. Tisdag. Idag sitter vi den 13, måndag den 13, för det här kommer spelas in.
och skickas ut. Så alla kommer inte se det live. Så idag, så nästa tisdag, om man säger så. Nästa tisdag, inte imorgon. Det blir 21, kan det bli det? Det blir det 20 eller 21. 21 blir tisdag, 20 är måndagen. Ja. Mm. Mm. Vi kan säga att det här är september, kan vara bra att känna till. Ja. Mm. Då räknar jag med att köra igång, boka okay. Det är väldigt snart. Mm. Vad roligt. Är ni nervösa eller är ni redo? Ja, vi är redo. Ja. Alltså det är ju det är någonting vi har gjort förut, va? Ja. Det känns ju, ja, inte så skrämmande på det sättet. Nej. Men ja, du tänkte boka patienter från, eller? Från och med tisdag. Mm. Ja, för vi har ju där någon slags invigning också, eller? På måndagen. Mm. Ja, den vill jag också veta mer av. Så på måndag nästa vecka är det en invigning. Måndag den 20. Måndag den 20 september. Då har vi en liten invigning här på Dalvägen 22. Ja. Vi tänkte börja 15, ja, 15. Mm. Fram till 19 ungefär, beroende på hur mycket folk det är. Får man komma in och titta på maskinen och eventuellt boka tid om man vill och fråga om man undrar över någonting. Ställa frågor. Ställa frågor. Ha lite chips eller någonting. Chips? Nej, det vet inte. Morötter. Ja. D-vitamin. Precis. Vi får se om chips och morötter lockar in folk. Kommer ni gå ut med någon info kring det eller är det lite sådär? Vi tänkte, alltså jag åtminstone tänkte att nu har det här gått väldigt snabbt, måste jag säga. Ja. Idén kom någon gång i våras och det var ju väldigt mycket formaliteter och tillstånd och allting. Men nu sitter vi här. Ja. Men vi tänkte väl informera åtminstone, det finns ju naprapater och det finns företagare runt omkring här, att de skulle komma och titta på det, va? Ja. Och sen är det... Men också är ni som är medlemmar och sådär ju välkomna. Har ni chips till 6000 personer? Vi vill köpa en mycket morötter. Det är tur det är nära till affären då. Ja, det är bra. Vi har en röd matta. Alla får en morot. Alla får en morot, lovar Sven. Bra. Ja, men vad roligt. Det här är ju så kul. Vi hade ju vår invigning här för 2 år sedan. Mm. Och då hade vi, jag tror vi var 100 stycken i den här lokalen, kan ni tänka er det? Oj. Nu är vi 3. Alltså vi tänkte inte, det är inte någon officiell invigning så på det sättet. Det är lite pre-opening. Pre-opening har vi sagt. Men ändå, vi kommer komma igång med viss verksamhet nu, va? Så ja. Vi tänkte det, folk vill kanske se det. En liten VIP-inbjudan helt enkelt till er som har tagit del av det här idag. Jag vet inte, jag ska smyga fram till datorn nu och se om det har kommit in några frågor eller funderingar. Precis. Det brukar mest vara om det är någon som inte hör, om det är dåligt ljud eller något. Men vi kan se om det har kommit in någonting här. Jag kommer vara här imorgon eftermiddag också om någon skulle vilja komma förbi och tjuvkika. Så. Här är en fråga. Jag har protes på bägge höfter och undrar om det ändå går att göra mätningen hos er. Ja, det gör det. Då mäter vi ländrygg och en handled istället. Så det är inga problem, det går att mäta. Mm. Här har vi Tertu. Ingen på min vårdcentral kan förklara mitt röntgenresultat. Och varför får jag inte träffa en specialist som kan förklara resultatet för mig? Mm. Ja, du undrar om det är en DXA-undersökning som, det är frågan om, eller om någon annan röntgen nu. Ja, det här är en DEXA. Jag vet om Tertu är. Mm. Nej, men det kan väl kanske... Har hon den hemma? Hon kan väl ta med den så kan vi titta på den. Ja. Mm. Precis, ta med den till oss. Både jag, Anette och övriga som jobbar här är utbildade att läsa av den. Ja, men det var några frågor som hade kommit upp där. Kul. Och ni kan alltid vända er nu till, gå via oss eller direkt via Anette och BMC. Som sagt, kontaktuppgifter kommer. Du kanske kan säga nu hur man kommer i kontakt med er. Ja, hemsidan är bmclinicab.se. Och sen så har vi mobilnummer. Skriver vi det sen eller? Det kommer vi absolut göra. Ja. Och så har vi mail. Och då är det anette.fagler@bmclinic.se. Kommer också skickas ut. anette.fagler@bmc.se. Vi har inte pratat så mycket om själva tekniken. För att det är
Vad är det? Alltså det är röntgenstrålar man använder. Men det är väldigt, väldigt låg dos och det är nästan obegripligt lågt. Det är 100 eller alltså i frågan om 100 eller flera 100 gånger lägre dosen till exempel en datortomografi. Mm. Och det motsvarar ungefär 3 dagars bakgrundsstrålning. Man får ju lite strålning på sig när man är i samhället. Så det är ungefär 3 dagar extra. Medan då en datortomografi ofta är 1 eller 2 årsdoser till. Och datortomografi, är det det man gör när man mäter? Ja, skiktröntgen som man säger. Det åker in i den. Jag vill bara säga att okay. Liksom, det är ingenting man behöver bekymra sig om då. Men det är röntgenbaserat. Jättebra att du tog upp det Sven. För det har vi fått frågor på både från personal och mina. Är det farligt? Kan jag vara i lokalen? Kommer jag bli strålad nu när jag går förbi dörren här och sitter och tar min kaffe? Jag som gör undersökningen är inne där hela dagarna. Ja. Under mätningarna. Och har varit i alla år. Mm. Jag lyser inte än. Nej. och det är också, det finns ju en massa så här regler kring hur man hanterar att rummen vanlig röntgenutrustning. Men det gäller inte för DXA-undersökningen just därför att det är så oerhört låga doser. Precis. Man behöver inga blyförkläden eller någonting. Det är fantastiskt. Mm. Så ni menar att man utsätter sig inte för någon hälsorisk att göra en sån här mätning? Snarare en möjlighet att föregå större Absolut. Problematik. Okej. Hur ofta kan man göra en sån här mätning? Hur ofta ska man göra en sån här mätning tycker ni? Ja, det beror ju på situationen. Ja. Alltså det är oftast ganska långsamma förlopp. Man brukar säga att det är ungefär 2 år emellan undersökningarna. Ja, om det inte är något speciellt. Om det inte är något speciellt. Mm. Att man har påbörjat någon behandling och vill se att den har effekt och kanske man gör efter ett år. Ja. Mm. Men annars brukar man väl säga 2 till 5 år beroende på hur man ligger. Ja. Och där har vi väl pratat om att en osteostrongmedlem ska ha möjlighet att mäta efter 12 månader. Mm. För det är ju ofta så vi har jobbat. Och det där studien ska ju få visa effekt på 9 månader. Just. Så då ska ju DEXA:n göras efter 9 månader. Mm. Före och efter. Och vi tänkte just det här med riskfaktorer och sånt där. De som går på osteostrong räknar vi med att det finns en anledning till att man är intresserad. Så att där kommer vi inte att liksom, neka någon. Då har vi ett paketerbjudande för 2 mätningar, en före och en efter. Ja, precis. Mm. Ett start. Erbjudande till osteostrongmedlemmarna. Fantastiskt, det tackar vi för. Ja. Mm. Då får man, om man köper en mätning nu under hösten så bjuder vi på mätningen nästa höst. Ja, det kostar lite mer än en mätning. Men, men det, då ingår det. Det skulle vara samma pris för 2 mätningar. Ja, jag tror att det var det. Ja. De får snacka ihop sig, men det låter som att det är runt halva priset någonting. Ja, just det. Mm. Så att 2 mätningar. Men då betalar man med en gång då, så får man komma tillbaka sen. Precis. Mm. Fantastiskt. Och jag gissar att de flesta som gör en mätning vill ju göra en till. För att det ska ju validera någon förändring. Mm. Jo, men precis. Mm. Fantastiskt. Det tackar vi för. Det tror jag många kommer vilja göra. Mm. Det hoppas vi. Ja, det hoppas vi med. Okej. Så då har vi gått igenom öppet hus. Det är nästa vecka det börjar. Och Kan de ringa dig ikväll? När vill du att de hör av sig? Och hur länge, när kan de förvänta sig få svar? Inte nattetid. Nej, precis. Kontorstid. Har du några telefontider? Eller är det en telefonsvarare? Nej, det är en telefonsvarare som går på och jag svarar så fort jag kan. Ja. Håller jag på och mäter till exempel, då kommer jag inte att svara. Men lämna ett namn och telefonnummer så ringer jag tillbaka så fort jag kan. Mm. Fint. Och information går ut direkt efter. Ja. Okej. Och när får jag göra min mätning? Det är en stor fråga. Du snäll, kanske du får göra den här veckan. Fantastiskt. Jag behöver träna på någon. Behöver testa så att den fungerar. Ja, men vad kul. Vad är det senaste i studien? Sven, senaste mötena, går det framåt? Ja, de håller väl på att inkludera nu, va? Ja, det ska börja. De måste träffa de här deltagarna först och kolla att det inte finns några anledningar som inte ska kunna uppfylla kriterierna för att vara med i studien. Så rekryteringen till studien rekrytering, och vad jag förstår så vi kommer att börja göra DXA-undersökning under oktober på den här studiepatienterna. Okay. Kul! Mm. Så om en månad så börjar vi göra företester på de som ska in i studien.
Spännande. Mm. Sen kommer de lottas då. Hälften kommer lottas till oss. Och exakt. Hälften kommer lottas in i... Det är som man gör i vetenskap. Så att det ska helt slumpmässigt hamna i olika grupper. Det är spännande. Så vi har hört att de 20 första som ska liksom introduceras i programmet hos oss kommer börja någonstans december, januari. Mm. Mm. Och sen kommer de slussas in 20 i taget tills alla 80 är inne i vårt system. Mm. Och sen så går de 9 månader. Och sen görs alla eftermätningar. Mm. Mm. Och det, bara som avslutning då, när vi ändå är på det området att mäta. Då skulle vi använda fler mätmetoder i studien än bara DEXA. Mm. Mm. Varför gör man det? Räcker det inte bara med en DEXA? Alltså normalt sett så brukar inte DEXA-värden förändras så snabbt, va? Så de ville liksom, alltså bland annat så var det en metod där man, det så kommer man titta på olika labbprover och sånt där som har med benmetabolism att göra. Och sen så var det en apparat som liksom gör ett litet en liten nål gör ett intryck i benet på underbenet. Och där man kan mäta liksom styrkan direkt. Den där apparaten var lite problem att få köpa. Det var ett problem med kontraktet på något sätt. Okay. Så det vet jag inte riktigt hur det ligger just nu. Men just den är tydligen också en sån här standardiserad metod. Som så det går också alltså att utmäta i blodet om man har en ökad aktivitet av benbyggande celler. Det är ju fantastiskt. Det har jag läst tidigare, att det är något protein eller någonting man kan finna i blodet. Då. Alltså, väldigt förenklat så finns det två typer av celler, det är osteoblaster och osteoklaster. Så hela tiden så finns det de här blasterna, de bygger liksom på benet, och sen så är det de här klasterna bryter ner det. Och det kan vara så att i olika, om man tittar på mikroskopbilder, så kan det vara så att om ett område så är det såna här uppbyggande celler som håller på samtidigt som de bygger ner. De bryter ner någon annanstans. Och det ser man ju också att benet byggs ju om på grund av belastningen. Va? Ja. De som rider till exempel har förstärks benet i vissa områden. De som gör väldigt speciella arbeten får en annan. Så är det ju i historiska utgrävningar. När man hittar skelettdelar så kan man ju skilja vad de har jobbat med, om de har varit hög- eller vänsterhänta och så vidare på grund av tjockleken på skelettet. Yes. Så det är ju, de är ju, jag brukar säga levande bevis, men det här är ju, de är ett bevis på att benet stärks där det belastas. Ja, exakt. Så att belastning fungerar ju, det vet vi. Mm. Frågan är bara på vilket sätt vi gör det mest effektivt. Ja, men jätteintressant. Hörrni, en timme går fort. Och det finns jättemycket mer att säga om det här området såklart. Men det budskapet idag som jag hoppas har gått fram är att BMC med Golden Standard mätmetod nu flyttar in i våra lokaler. Det är ett fristående bolag, men vi kan med synergieffekter skapa ett större värde både hos de som kommer och mäter och hos våra medlemmar som redan jobbar med att förbättra det här värdet och kunna mäta på bästa sätt med bästa instruktör. Tackar, tackar. Det är bara så vi jobbar med det bästa. Ni är värd det bästa. Lite nytt kring studien fick ni veta. I övrigt har vi haft en fantastisk sommar. Och Osteostrong har under pandemitid vuxit sig starkare. Det är inte många träningskoncept som har gjort det. En av styrkorna har ju varit att vi har en miljö som är väldigt klinisk. Ingen dusch, ingen svett. Vi kan hålla avstånd. Mm. Det är personligt. Och behovet har ju aldrig slutat. Nej. Så att vi har kunnat fortsätta erbjuda en lösning här. Så det känns jättekul. Och vi tillsammans och har BMC lite på sidan om här och jobbar, så tror vi att vi kan få ännu mer fart på och addera ännu mer värde till er som följer oss. Det kommer ett nytt poddavsnitt inom någon månad. Och vi kommer bland annat att prata med Karolinska gänget igen i samband med att studien går igång. Mm. Och det är ju bara några månader bort. Så vi får se när vi... Mm. Och då har vi med Helena och Maria också. Mm. Och vi hoppas att Malin kan vara med. Så att vi får det allra senaste. Hur blev det nu? Vilka mätningar ska göras? Hur har vi kommit igång? Och hur funkar det? Så får vi följa det här hela vägen in i mål sen. Mm. För att det här har ju varit något som har följt oss i 2 års tid. Att vi har gått och väntat. Och nu är det så nära.
Så jag vill egentligen bara avsluta det här avsnittet med att tacka för att ni har närvarat. Ni har mycket att göra. Du är med allt som ska på plats. Det finns mycket att göra här. Imorgon kommer skrivbordet. Ja. Och Sven, med din roll och allt ansvar att du kom hit idag. Stort tack. Och tack till alla som följer oss på ett eller annat sätt. Som likar, kommenterar. Skicka gärna upp en like på den här videon också så vi vet att ni har varit med oss. Prata gärna med oss när ni kommer in nästa besök. Och ställ mer frågor. Och framförallt, jag rekommenderar att boka in er hos Anette och mäta. Det ska jag göra. Så vi hälsar alla en trevlig kväll tycker jag. Och vi ses på öppna huset nästa måndag. Det gör vi om vi inte dyker upp tidigare. Ja, om vi inte dyker upp tidigare. Stort tack och trevlig kväll allihopa. Var rädda om er. Hej då. Hej då.